jobbar ju på Stadsteatern som skådis nu. Är det samma sak som att du har övergett Bellman? Nej, nej. Honom överger man aldrig. Aldrig gör det. Men det finns ju andra än Bellman också. Vi har ju till exempel Fritz Sjöström, vi har Ferlin och vi har Ruben Nilsson. Nu tänker jag gå och sätta mig och lyssna på dig. Ja. När du sjunger... Den odödliga hästen av Ruben Nilsson. Ja. Stensprängar Kalle Wahlgren, han har en gammal häst som han har fått i arv ifrån sin far. Men den är allt för gammal, så nog var det väl bäst om Kräkefinge sluta sina dagar. Och nog försökte Wahlgren en gång att bana väg för honom till en bättre värld, men hästen han var seg och föredrog dumt nog att stanna kvar. Det var en tidig morgon som gubben Wahlgren tog och ledde honom utifrån hans stall. Och vad som skulle hända, det ana hästen nog när gubben surra fasten vid en tall. Och att han ej var nykter, det märktes lika så. Jag undrar, tänkte hästen slött, hur dant det här ska gå. Bäst att ta det lugnt i alla fall. Men gubben Wahlgren tog sig ett par tre supar till för att av dem bli styrkt till kropp och själ. Och sade sen till hästen, var snäll nu och stå still, för du förstår, jag vill dig bara väl. Han tog med ena näven ett tag åt ögonvrån och fattade sedan släggan sin och slog i skallen på hon. Så hästen sjönk ihop och dog ihjäl. Men då blev gubben ledsen och hämta ett fånghö att lägga under huvudet på sin vän. Sen gick han in i stugan och sa, nu är han död, och började att supa om igen. Han ville dränka sorgen och svälja ner sin gråt, men när han sen kom ut igen stod hästen där och åt och mumsade som vanligt lugn och slö. Sprängare Kalle Wahlgren, han har en gammal häst som han har fått i arv ifrån sin far. Men den är allt för gammal, så nog var det väl bäst att Kräkefinge sluta sina dagar. Och nog försökte Wahlgren en gång att bana väg för honom till en bättre värld, men hästen han var seg och föredrog dumt nog att stanna kvar.